Glansnummer i hela Sveriges television långfredag. Ja, hallå, heja. För att nu är det specialerbjudande på Nike. Nike gästar möbelformgivaren Mats Theselius. Och så något annorlunda, välformulerat, oförglömligt, underhållande. Premiär för Centralen med Pernilla Månsson. Och något senare, långfilm med Marika Lagerkrans. Vill du inte fortsätta? Jag vill inte dö! Per Oskarsson och Filip Sandén. Jag är på jakt efter min Citroën, eller min fru. Den svenska roadmovien Drömmen om Rita från 93. Ebba the Movie, filmen om Ebba Grön, tillägnad förorterna och deras hjältar. Och långfredagen övergår till påskafton i tyngdlöst tillstånd, med tidigare hemliga bilder från det sovjetiska rymdprogrammet. Långfredag i hela Sveriges television. Två kanaler för alla smaker. Bland allt det här vill vi särskilt puffa för tvåans nya fredagsnöjescentralen som drar igång klockan 21 i morgon. 1956 började vi med reguljära tv-sändningar här i landet. Samma år såg Sven Ingvars dagens ljus. Det är 40 år sedan. Kalaset, det lät så här.